I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers, day and night, and in between all the things that are called life. Just one more row, and one more, and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings, and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Sofia's Tales podcast. My name is Sofia Karlsson and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia Karlsson och jag önskar dig varmt välkommen till Sofias Tales podcast. Hej och varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Sofias Tales podcast. I det här avsnittet kommer du att få följa med mig och min dotter Ella på en liten resa till Dalarna som vi gjorde nyligen. Vi åkte upp dit för att möta hösten, för att i viss mån fånga hösten lite i bild och film hit till podden, men även till boken som jag håller på att jobba med som ska komma ut nästa höst. Där fick jag tillfälle att samtala med Kerstin Landström som är en svensk textilformgivare som bor i Rättvik i Dalarna. Hon har jobbat med många spännande textila projekt. Just nu så är det mest fokus på hennes ullfiltar som är alldeles underbara både i färg och form och material. Det är vävda ullfiltar med många vackra mönster som du kommer att få se här senare i det här avsnittet. Då jag samtalar med Kerstin om formgivning, om färger, om inspiration. Så att det kommer lite senare i avsnittet. Jag kommer också i det här avsnittet att presentera ett av mina mönster som heter Sagostad. Sagostad finns som vante och som basker, men även som ett litet fodral till vattenflaskan eller termosen. Jag tänker att det kan vara trevligt att presentera några av de mönster jag har gett ut tidigare, för det finns alltid historier bakom mina mönster, och just idag så är det Sagostad, och det är en speciell anledning till det som ni kommer att få se lite senare här i avsnittet. För mina patrons så finns det redan en behind the scenes-film ute om vår resa till Dalarna. Jag tycker det är så roligt att bygga upp den här Patreon-sidan nu. Och jag tänker lite som en blogg.
alla inlägg som jag gör ligger kvar och jag har gjort olika kategorier. Så det finns till exempel en kategori med behind the scenes material, det finns recept, det finns veckobrev. Varje vecka skriver jag ett veckobrev som ett litet blogginlägg med någon betraktelse. Och det finns tipptopptipp som är små tips när det gäller stickning och handarbete. Och ja, som sagt, jag bygger på med nya kategorier av inlägg och jag bygger på med fler inlägg hela tiden. Och det känns roligt nu att förbereda lite julrecept och julpyssel och sådana saker. Men jag är så tacksam för alla er som väljer att stötta mitt kreativa arbete genom att vara patron och månadsgivare. Och det känns väldigt fint att nu kunna producera lite extra bonusmaterial till dig att ge tillbaka. Så det finns på patreon.com/sofiastales. Ja, vad stickar jag på för tillfället då? Det är ju mest hemliga saker eftersom jag jobbar med saker till boken. Men det är också ett adventsjulmönster som jag jobbar med, som jag snart kommer att kunna visa. Det känns väldigt spännande, det har jag suttit med sista kvällarna här. Och sen är det en vante som jag tänker att jag ska ta tag i. Det här är ju mitt mönster på vanten Lykta. Och jag stickade ett par i de här färgerna till min älskling, till min man Håkan, som han har använt väldigt mycket. Så att den här vanten är så här tovad och lite sliten och använd. Och det tycker jag är så härligt när man ser på en vante att den är använd. Men förra vintern så tappade han den andra vanten i det här paret och han kände sig så ledsen för det. Men jag tog det med jämnmod och sa att det är sånt som händer. Jag stickar en ny vante, sa jag. Och så har jag tänkt göra det ända sedan förra vintern, men det har inte blivit av. Och nu närmar sig nästa vinter och nu har jag i alla fall garnet för att jag hade inte kvar så det räckte. Men när min dotter kom hem från Uppsala sist så hade hon med sig från Yll och Tyll, den här fantastiska garnbutiken i Uppsala, som säljer Rauma finull som den här är stickad i. Och då kunde hon få med sig hem de rätta färgerna. Så nu är det bara att sätta igång och sticka en vante till. Och den ska ju höra ihop med den här, så det gäller att jag försöker få rätt stickfasthet, samma som jag hade här. Jag kommer inte ihåg vilka stickor jag använder. Jag brukar använda 2,25, så jag gissar att det är det. Men det varierar lite och jag är jättedålig på att skriva upp. Det finns ju väldigt bra skäl till att man ska skriva upp vad man använder för stickor och så vidare. Men jag provar och ska försöka göra den likadan. Men den kommer ju inte bli likadan eftersom den här är sliten och använd. Men det tänker jag att det bara blir extra vackert. För det här är ju lite som i linje med det jag har pratat om i de senaste avsnitten, att laga våra plagg, att tänka efter vad vi stickar för någonting, om det är plagg som vi kommer att använda. Att också tänka när man ger bort plagg att det är till någon som kommer att uppskatta det och använda det. Och att i den mån man kan använda restgarner. Det känns ju väldigt tillfredsställande och jag tycker det här känns också så tillfredsställande att få laga det här paret genom att sticka en kompletterande vante till istället för att bara tänka att jaha, en försvann, nu är den här värdelös. Utan jag tänker att jag ska göra en till lykta som ska passa ihop med den förra. Jag berättade i avsnitt 3 om en bok jag läst av Henry Nouwen som heter Att komma hem, och det jag fokuserade på då, det var det avsnittet där han pratar i den boken om, eller skriver i den boken om tacksamhet och bitterhet. Och hur han där menar att tacksamhet och bitterhet inte kan existera sida vid sida. Så att det finns många skäl till att odla sin tacksamhet, men bland annat genom att inte ge utrymme för bitterhet. Jag tycker det var så intressant och vackert formulerat. Nu håller jag på med en annan bok av Henry Nouwen och där läste jag också om tacksamhet och kände att jag ville dela det här för det ligger så i linje med det som jag pratade om där i avsnitt 3. Han skriver att
Verklig tacksamhet kan vi bara nå om vi omfamnar alla erfarenheter som vi är med om i livet. Han menar att de flesta människor delar in sitt liv och sina dagar, sina erfarenheter i företeelser som har varit bra och roliga och de är vi tacksamma för. Å ena sidan. Å andra sidan sånt som vi tycker har varit jobbigt eller dåligt eller hemskt. Och det vill vi förtränga och glömma och liksom sudda ut. Men han menar att sann tacksamhet bara kan växa och vi kan bli helare som människor om vi omfamnar och innesluter alla våra erfarenheter, både de ljusa och mörka, de bra och dåliga, det vi är glada för och det vi är ledsna för. Och det betyder då inte att alla saker vi är med om är bra och inte heller att vi behöver vara tacksamma för allt vi är med om. Men allt vi är med om leder oss hit. Och vi kan ju faktiskt i alla erfarenheter finna tacksamhet. Det betyder inte att vi är tacksamma för dem. Det är en skillnad. Och det hörde jag så fint om under tacksägelsesöndagen här nyligen. Just det här att vi kan vara tacksamma i varje stund och erfarenhet, det betyder inte att vi är tacksamma för allt vi är med om, eftersom vissa saker här i livet inte kanske är bara trevliga och roliga, utan livet består av både och. Men det som Henry Nouwen skriver är att om vi inte kan finna den här omfamnande tacksamheten för livets alla delar, då går vi haltande in i framtiden. Och jag tycker det är så vackert formulerat på något sätt och att det ligger väldigt mycket i det. Så det vill jag dela. Henry Nouwen lever inte längre. Han levde 1932 till 1996. Han var romersk-katolsk präst och lärare vid Yale och Harvard. Och de sista åren av sitt liv så levde han där han verkade som medarbetare och som präst i en kommunitet för människor med psykiska funktionshinder. Och där, efter att ha haft så många akademiska meriter och erfarenheter och poäng, så fick han där så många livserfarenheter. Och han skriver så väldigt många kloka, visa och vackra saker tycker jag. Så att ja, det här om tacksamhet känner jag är intressant. Och nu är det ju hösten och det är ju på många sätt tacksamhetens årstid, i och med att vi har tacksägelse högtider i olika kulturer på olika håll i världen. Men i Sverige har vi haft tacksägelsesöndagen och i USA så är den ju snart förestående. Det konstiga i Sverige är att de flesta svenskar inte ens vet att vi har en egen tacksägelsesöndag i Sverige, men man känner till Thanksgiving i USA genom filmer och reklam och böcker och allt möjligt, tror jag. Men det vi tagit till oss i Sverige från tacksägelsen i USA är inte själva tacksamheten, utan det är ju Black Friday och att konsumera prylar. Vilket lite märklig väg att gå kan jag tycka. Men det är lite så som det ser ut. Men att vara tacksam kan man ju försöka, som Henry Nouwen säger, vara alla dagar. Nu så ska du få följa med och få höra lite mer om Sagostad och vi ska till Dalarna och träffa Kerstin Landström och möta hösten. Mönstret Sagostad är en hyllning till alla sagostäder jag älskar. Gent, Antwerpen, Lübeck, Prag, Amsterdam, Heidelberg, Köpenhamn, Visby på Rosornas ö i Östersjön, Gamla stan i Stockholm, Brygge där min man och jag var på bröllopsresa.
Du bestämmer själv var din sagostad finns. Jag tänker att i en sagostad finns det gamla vackra hus, fulla av minnen, smala gränder och torghandel. Här blandas tid och rum och jag kan gå promenader på kullerstenar, titta in i små butiker, sitta på mysiga kaféer och läsa en bok. Eller sticka vantar framför en brasa medan jag värmer mig med en kopp kaffe eller varm choklad. Om jag ska åka till en stad får det gärna vara en sagostad. Jag tycker om att vara i den där känslan av sagostad. Där det är fred och frid och alla är godhjärtade och vänliga. Och det får gärna lysa varmt och mjukt i alla fönster när jag går där genom vintergatorna och snön singlar ner. Precis som i en saga. Min dotter Ella och jag var nyligen i Dalarna för att möta hösten. Det var också ganska sagolikt. Vi bodde hos textildesigner Kerstin Landström i världens finaste lilla stuga. Kerstin har jobbat länge med många former av textila projekt. Hon har även skrivit flera böcker för både barn och vuxna. På senare år har fokus mest legat på hennes fantastiska ullfiltar. Jag har en hemma som jag gärna kryper in i under kyliga vinterdagar. Eller bara har framme för att den är så vacker. Kerstin formger också barnfiltar och fina sittdynor. När hon berättade för mig att hon inspirerats av mitt mönster sagostad för sin filt Visby kändes det så väldigt fint. Tänk att vi kan få inspirera varandra och att vi båda arbetar med ull och traditionellt kvinnligt hantverk men på nya moderna sätt. Vi tycker båda om att skapa och vi gillar ett lugnt och analogt liv. Och vi kan genom modern och digital teknik leva på att inspirera andra och föra vidare det hantverk vi har lärt oss och fascinerats av redan som barn. Följ med till Kerstins veranda där vi samtalar om skapandet och inspirationen. Hej och varmt välkomna säger jag hem till Kerstin Landström. Det är du som ska hälsa mig välkommen kanske. Jag är så glad att jag och Ella har fått spendera några dagar här och nu får jag sitta här med dig också i den här soffan och du ska få berätta lite om din formgivning, för du har hållit på med textilformgivning i många år, eller hur? Ja, det har jag. Det är runt 40 år sedan jag gick utbildning inom vävning och sömnad framförallt. Eller framförallt vävning. Så jag har en yrkesutbildning i vävning. Mm. Och sen har jag haft mitt företag i 30 år och jobbat med det på heltid. Men även innan så har jag varit intresserad, så på gymnasiet gjorde jag specialarbete om växtfärgning, ullgarner. Och så att det har varit länge. Det gjorde jag också under just den åldern i mitt liv. Jag tyckte det var oerhört fascinerande att få spendera tid med kvinnor som var lite äldre än jag och kunde det här om växtfärgning. Och du sa också att förut när vi samtalade att du fick inspiration av gamla miljöer, att du redan som barn trivdes i hembygdsgårdar och sånt. Ja, verkligen. Längtade varje år till en midsommarfest som var en hembygdsgård på landet. För det var bara den gången de hade öppet, man fick komma in. Så att gamla hembygdsgårdar eller gamla hus då har inspirerat mig oerhört mycket och gör fortfarande. Det är framförallt där jag hämtar min inspiration. Men det har gjort det sedan jag var liten, riktigt liten. Det är så fint att höra och jag blir så där uppfylld av glädje av att hitta en kindred spirit. För jag har känt så sedan barn också. Men vad tror du att det är som gör att vi trivs så i de gamla miljöerna?
Ja, det är en bra fråga, men min mamma har ju alltid hållit på. Hon har inte, hon har vävt, hon lärde mig väva faktiskt när jag var barn. Men hon har alltid hållit på med klätt om möbler, varit på auktion. Så att jag har ju också handlat alla mina möbler på loppis. Mm. Och nu är ju inte det något konstigt, men det har jag gjort sedan jag flyttade hemifrån och åkte långt för att hitta en loppis. Och det har jag ju med mig från mamma, absolut. Mm. Men jag tycker det är fint också, för det finns ju andra som har det med sig. Det är klart man har större förutsättningar att hitta, att tycka om någonting när man har fått vara med om det. Men det finns ju de som växer upp på det sättet men inte fastnar för det i alla fall. Så att jag, ibland undrar jag sådär, vad är det som gör att vissa av oss verkligen fastnar i det? Men du har ju då använt den här inspirationen av gamla miljöer och platser, gamla tapeter och annat till formgivningen av de här filtarna. Du har ju gjort så mycket annat innan du började med filtarna, men jag tänkte att vi skulle koncentrera oss mest på dem idag eftersom det finns så mycket att visa där. Precis. Ja, och det är samma där, naturmaterial har alltid lockat mig. Det är bara det jag har jobbat med. Mm. Lin, bomull, silke. Och sen nu är det ju bara ull. Och jag gjorde några filtmönster först för länge sedan. Och det var bara för att jag själv tycker om ullfiltar. Men det var inte någon stor del av min produktion då. Men för 15 år sedan ungefär, då gjorde jag en filt som heter Albertus, som är inspirerad av Albertus Pictor, som medeltida kyrkomålare, Sveriges största främsta. Och den filten var den första som började sälja väldigt mycket, som jag sålde till återförsäljare över hela landet. Och sen har det ramlat på, då har jag verkligen plockat upp det här intresset med kultur, miljö och historia. Mm. För den filten är ju inspirerad av medeltida kyrkomålningar. Är det, jag tycker ju väldigt mycket om Albertus Pictor också. Vi har ju pratat om det här innan. Men jag har ju studerat konstvetenskap med specialisering inom medeltida kyrkokonst. Så att Albertus är ju en idol. hans målningar finns ju i ganska många kyrkor. Mm. Är det någon speciell du har tagit till din filt? Eller är det lite... Det är ju ganska typiskt honom, de här rankorna. Precis, men han har målat 36 kyrkor i Uppland och Södermanland framför allt, och även neder Luleå kyrka. Ja, just det. Och det är ju märkligt hur han tog sig dit på 1400-talet, hur han hann, liksom, för de målar ju bara på somrarna. Men han är ju känd för sina väldigt burleska, eller vad man ska säga, hemska målningar. Det är ju tarmar som vevas ut medan man kokar sin oljegryta, typ så här. Och det kan man ju inte göra på en filt, skulle inte vara så säljande. Så jag har ju plockat det som är runt omkring, för på medeltiden, och det var ju inte bara Albertus Pictor, men det fick ju inte vara några tomma ytor. Nej. Så att han målade ju det bibliska motivet, och sen överallt där det kunde vara vitt så är det ju schabloner, olika mönster. Så det är en enorm mönsterskatt, och i nästan alla kyrkor då så finns det bårder, slingor av akantusblad, och framförallt en bård som jag har på filten är på valvbågarna i rött och svart. Just det. Så det är ju egentligen inramningen till de här bilderna. Mm. Och för jag tänker ju också att man ska inte behöva egentligen känna till Albertus Pictor för att tycka om mönstret. Nej. Eller vara präst eller bo i Uppland, utan det ska ju bli ett allmänt vackert mönster, även om det är en inspiration från ett speciellt ställe. Och vad fint, och den blev ditt genombrott kan man säga. Du hade gjort några filtar innan, men... Ja, men precis. Nej, men den blev absolut ett genombrott, och folk tyckte i fjäll, alltså den såldes till butiker då i fjällen, för de tyckte det var lite passa så bra i fjällstugor. Mm.
Och jag fick återförsälja här i Dalarna. Där tyckte de att det var lite kurbits över mönstret. Mm. På Gotland tyckte de att den var väldigt fornnordisk. Ja, det var ingen som sa, oj vad den ser uppländsk ut. Nej. Det har ingen sagt. Men den blev ju liksom allmän och den är fortfarande en stor säljare. Mm. Fast jag har gjort många filtar sedan dess. Och du har ju återförsäljare. Jag tror runt 200 återförsäljare såg jag i din broschyr att jag läste. Ja. Och många i Sverige då förstås, men även utomlands på många håll. Ja, det är ett 20-tal drygt utomlands, framförallt i USA. Men även i Belgien, Tyskland, Nederländerna har jag 5-6 stycken. Vad roligt. Ja, och sen Österrike. Ja. Mm. Jag tycker så mycket om dina färgkombinationer. Jag jobbar ju väldigt mycket med färg själv och jag tror att vi hittar ju inspiration både till färg och form på ganska liknande sätt. Ja. Jag tycker också om gamla miljöer och du har ofta de här färgerna som finns i byggnader. Ja. Ockra och falurött och en härlig mustig färgkombination. Precis, det är ju mycket gamla jordfärger. Mm. Dels naturen inspirerar ju mig. Hösten, jag älskar ja. Hösten. Det är därför jag och Ella är här, för att fånga hösten på bild. Ja, hösten är min årstid, verkligen. Men sen de här jordfärgerna, och den del säger, nu är det modernt med lila, kan du inte göra en lila filt? Det kommer inte hända. Nej, det kommer inte att hända för mig heller. Jag kommer aldrig använda de färgerna. Nej, inte jag Men heller. Många tror att om man är så där och vill ha de här naturliga färgerna så blir det bara grått och beige. Men så är det ju inte. Nej, det utan finns... det är ju, och det kan man verkligen se om man går på medeltidsveckan. Precis. I Visby, som jag har gjort en hel del. Ja. Där är det ju en explosion av färger, men det är ju naturliga färger. Ja. Och det är ju den här färgskalan. Precis. Som både du och jag använder mycket. Ja, absolut. Och det är sällan jag använder knall, alltså riktigt rött. Det funkar inte heller för Nej, mig. Utan det är den här djupa. Lite djupare och lite, men mycket varma färger. Mm. Så att det får inte heller bryta liksom mot... Nu sitter vi och tittar på din härliga filthög här. Du hämtar ju till exempel inspiration från Uppsala domkyrka, och du har en sån liten sittdyna där, va? För ja, du har ju förutom precis. De här stora filtarna även små sittdynor. Ja, kan man se lite av mönstret renodlat. Precis. Så det här heter Uppsala. Och den är inspirerad av domkyrkan, de gotiska fönstren, Fyrisån. Och det här, vet jag inte om det syns, men är faktiskt inspirerat av gamla Uppsala hög. Just det. Så det är väldigt stiliserat när jag gör. Jag ritar liksom inte en kyrka och Nej, eller, men det är så tydligt ändå, och särskilt om man har varit i Uppsala och så det, och det är vackert, som du sa, man måste inte ha varit i Uppsala, man kan tycka att det är vackert ändå. Precis. Men det blir som en djupare mening när man har en relation till staden också. Ja. Jättefint. Sen är det så roligt, för du har en filt som heter Visby, va? Den heter Visby. Ja. Och den har du berättat för mig att du har inspirerats, i alla fall delvis, av min Vante sagostad. Ja. Det tycker jag är så fint. Precis. Och det är ju, jag vet inte, den susar väl förbi i något flöde på Instagram, din Vante. Och också de här färgerna. Mm. Fast jag, den första filten gjorde, den här har jag ju blått också. Mm. För Visby är ändå väldigt mycket hav. Men det var ju tvungen att bli en rost. Men de här husen är ju packhusen i Visby. Som jag alltid har tyckt är så vackra. Ringmuren finns ju med. Men det är packhusen som jag är väldigt fascinerad av. Mm. Och de såg jag väldigt tydligt på din vant. Och tänkte, vad snyggt. Ja, det är jätteroligt. Jag tycker det är så fint. Att vi kan inspireras av varandra. Ja. Så jag tycker det är fantastiskt. Så den är inspirerad av dig. Och så är det ju ringmuren, packhusen, precis. Rosorna. Ja. Och den blåa, nu är ju här på filten, sen är det ju ganska lång parti, bara randigt. Mm. Och på den här färgställningen är ju det lite solnedgång för mig. Just det. Men på den blå blir det ju ganska tydligt havet och blåa eller någonting. Mm. Men det är ju mycket man hade kunnat gjort på en Visbyfilt Gotlands med
mer runor. Men för mig räcker det med packhusen och det är fantastiskt. Ja, det är jättefint. Verkligen väldigt fint. Så roligt att få höra att man kan inspirera också. Det känns jättefint. Vi får inspirera varandra. Ja, men precis. Kan du välja någon av dina filtar som en favorit? Är det någon du tycker extra mycket om? Ja, det är jättesvårt faktiskt. Varje gång jag gör ett nytt mönster innan jag skickar iväg den och till provvävning och produktion så tänker jag att här är det bästa jag har gjort. Mm. Och lite så måste man ju tänka, för jag kan ju inte göra något och tycka att det har varit ju så här. Nej. Det har varit ju okej. Men, för det är en ganska stor investering att lägga upp ett mönster. Men sen är det ju inte så att jag tycker att alla är de bästa. Men vi satt och pratade, jag och min sambo, och han frågade samma sak häromdagen. Och jag har väldigt svårt faktiskt att säga. Men Albertus-filten som var den första ligger ändå varmt om hjärtat. Och i de här färgerna också, eller? Precis. Ja, det är väldigt vackert. Sen har ju jag ganska mycket färger och mönster i min inredning, så att det är inte så många av mina filtar som passar hemma hos mig själv. Så Albertus... Men då blir den lite mer neutral också. Precis. Mm. Men många har ju väldigt enfärgat och vitt och grått och beige fortfarande. Och då passar ju. Mm. Kan det bli en fin färgklick. Mm. Men jag kan ju som sagt ha en favorit. Jag tycker väldigt mycket om Visby, den där. Den har jag i mitt arbetsrum, ligger den, men inte här. De är ju så tjocka och härliga och ja, värmande och på flera sätt. Ja. Kan du se någon skillnad på, du har ju återförsäljare på så många ställen i världen och Sverige. Mm. Är det någon skillnad på var vissa filtar är mest populära? Ja, det är det ju. Dels därför att jag har filtar som heter, eller som är inspirerade från Hälsingland, Dalarna. Och jag har en filt som heter Österlen och så Visby, Uppsala. Och de säljer ju naturligtvis mest på de ställena. Mm. Men eftersom mönstren är ganska allmänna så har jag ju återförsäljare i Norrland som köper Österlen också. Och jag tänker utomlands, för du har flera i USA till exempel. Ja, vad vill de ha? De vill ju ha dalahästar. Ja. Och jag har, fast de vill framförallt ha svensk design. Mm. Eller, ja. Mm. Men de börjar ju, sen har jag en filt som heter Dalarna som är kurbits och direktband och ett par dalahästar på. Så den har ju stort sett alla återförsäljare utomlands. Mm. Men sen så, jag har en filt som heter Karin som i och för sig är inspirerad av Karin Larsson på Karl Larsson-gården då. Och den är ju bara en massa mönsterborder inspirerade av hennes textilier som är mycket blommor på den. Och där har jag en återförsäljare i Schweiz som bara köper den. Ja, man tror att den också bara mest ska sälja i Sundborn eller så här, men den säljer ju otroligt mycket överallt faktiskt. Men det är de här lite mer tydligt svenska, eller som har, eftersom jag har texter till alla filtar, för det är ju en storytelling bakom. Ja. Och då blir det roligt och då köper de de, ja, men mycket Dalarna är det förstås. Och Sundborn där Karin och Karl Larsson bodde och verkade. Mm. Dit tänkte Ella och jag åka idag på vägen. Jaha. Hem. Ja, vad kul. Ja, det är ett sånt ställe som jag var på när jag var barn. Jag berättade det för Ella. Att jag tror jag var kanske 10 år när jag var där. Och det gjorde så starkt intryck på mig. Så jag har verkligen längtat tillbaka dit. Och jag blev så glad när jag såg att det fanns möjlighet att få komma in idag. Ja. På vägen hem. Men jag minns fortfarande det barn som jag var då. Hur det var målat över dörren. Jag tror det stod, välkommen kära du till Karl Larsson och hans fru. Ja. Det kommer jag ihåg från när jag var barn. Det är som när jag var på i Härkeberga kyrka i samma ålder som Albertus Pictor målade. Just det. Gjorde intryck. De... Och då tänker jag vad fint det är när man får föra vidare sån inspiration till yngre generationer också. Att hos vissa så såg man verkligen ett frö som kanske kan spira. Ja, och där har jag ju faktiskt på gång. Jag har ju gjort den här filten Karin för 2, eller den har varit klar
till förra sommaren. Och nu kontaktar de mig för ett par veckor sedan. Så nu har en till filt på gång. Också är Karin inspirerad. Jaha, vad spännande. Ja. Jag tänkte just att jag skulle fråga dig vad som ligger framför dig. Som vad du tycker är, vad ser du fram emot i ditt formgivande framför dig? Ja, men det, jag har ju haft egna butiker och så tidigare. Och de har jag sålt när jag flyttade till Dalarna. Vilket gör att jag har mer tid att skapa. Och det är egentligen bara det som ligger framför mig. Mm. Så sen jag flyttade hit till Rättvik för 3 år sedan så har jag ju gjort 7-8 nya filtmönster. Och förut gjorde jag, när jag hade butikerna, jag tror jag gjorde 2 på 8 år. För jag hade inte tid. Nej. Jag kunde ha ett mönster i huvudet och hann inte sätta mig ner och rita det. Det är det som är så viktigt för skapandet, att ha obruten tid, känner jag. Ja, precis. Det är inte bara att sätta sig och tro att nu funkar. Men nu har jag ju, när jag bara säljer till återförsäljare och i webbshop, men inte i bunden av affärstider och så här, så har jag mycket mer tid. Och det är det här att skapa, att rita nya mönster. Och jag hade ju tänkt att jag inte skulle göra så mycket mer nästa år. För att jag har så mycket. Men bara därför tror jag att jag har 3 nya på gång. Vad härligt. Men då har vi mycket spännande att se fram emot också. Att få se nya, ja, så nya det kommer former och färger från dig. Absolut. Mm. Så att, men det är, jag får ju av en del förslag, och du borde göra det och du borde göra det och den här produkten, och så är det inte. Det har jag gjort. Mm. Jag har gjort så otroligt mycket produkter i alla möjliga material, och nu är det ullfiltar som gäller. Men det är att rita nya mönster som är min grej. Just det. Ja. Ja, vad härligt. Tack så jättemycket för den här stunden tillsammans med dig och all inspiration. Tack för själv. Att du vill dela med dig. Tack själv, det är du som är stor inspiration också. Tack så mycket. And we say the way, and someday we'll meet again in dreams left on the moon. På vägen hem från Dalarna besökte Ella och jag Carl Larssons hem Sundborn. Det var en omtumlande, inspirerande upplevelse. Jag hade inte varit där sedan jag var barn, och jag minns hur betagen och fascinerad jag var av det vackra hemmet redan som barn. Nu fick jag komma tillbaka med mitt barn, även om hon har hunnit bli vuxen. Och vi längtar båda redan tillbaka, såväl till Dalarna som till Sundborn. Ett varmt och innerligt tack till dig som tittar. Om du vill stötta mitt kreativa arbete är du hjärtligt välkommen som patron på patreon.com/sofiastales. Ett stort, varmt tack till Yll och Tyll, den fantastiska garnbutiken i Uppsala som också finns som webbutik på yllotyll.com. Åh, vad jag älskar att komma till Yll och Tyll. Det är som en godisbutik för oss som gillar garn.
Här finns mängder av garner, inspiration och hjälpsam och kunnig personal. Kika in nästa gång du är i Uppsala eller gå till illotyl.com vet jag. And we say the way.